Här på Sjömanshemmet vid Slussen i Stockholm har nu den nya Slussen presenterats. Uppvisandet av modellen på det vinnande bidraget från Fossner & Partner och Bergs arkitektkontor är startskottet för 9 veckors samråd där nu stockholmarna ska få tycka till om förslaget. Well, when you look at Slussen today, it's dominated by traffic. What we want to do here is to give Slussen back to the people of Stockholm. The old Slussen is the interface between fresh water and salt water. And it's the link between two very important islands. Nej, men det är klart att det är jättebra att vi äntligen kommer till skott med att få en utveckling för Slussens framtid. Det är en process som har pågått nästan i 20 år. Och nu går den mot sitt slut. Ja, 20 år. Brinner i knutarna nu? Kan det rasa när som helst? Ja, dels är det naturligtvis ett kritiskt läge för stora delar av Slussen. Men jag tror också att det är ett kritiskt läge för många stockholmare som inte längre trivs på Slussen. Som uppfattar det som en trist och tråkig, otrygg plats. Och det är någonting verkligen som jag vill sätta fokus på. För det är en otrygg plats och det är viktigt att förändra det. So we want to bring all that back. To allow people down to the water's edge to enjoy the water, to create a new water square, which I think will be unique in the world as a focal point for Slussen. I förslaget sätts vattnet i centrum. Vattenrummet mellan Gamla stan och Södermalm vidgas och närheten till vattnet ska förstärkas genom större kajytor och nya terrasser mot vattnet. Trafikplatsen ska anpassas till dagens behov där även gående och cyklister ska ta mer plats. Ny bussterminal och entré till tunnelbanan ska byggas, liksom byggnader för kontor, bostäder och kultur. But at the same time, what we've managed to do by placing some of these traffic routes out of sight underneath the new public pedestrian domain, we've minimized the impact, the visual impact of the traffic. And where the bridges go across from one island to another, they're framed by pedestrian bridges and cycle bridges. We will maintain the views out to the water, increase those, enhance those. So today, I'm looking out of the window. I look to the water, but between me and the water, there are buses and lorries and cars. In the new Slussen, that balance will be different. And it's the people who will grab the views, not the cars and the buses. Byggandet av den nya Slussen beräknas ta 6 år, med byggstart 2012. Men någon färdig trafiklösning under ombyggnationen finns ännu inte. Har du några bra förslag? Ja, det är ju faktiskt väldigt viktigt. Och bland annat så måste vi se till att tunnelbanan kan fortsätta att gå under den här perioden. För det är otroligt mycket människor som åker tunnelbanan. Och sen handlar det ju om att vi måste hitta alternativa lösningar för buss. Transporter och så hantera alla de som kommer från Nacka Värmdöhållet. Och där tror jag vi måste titta på vatten, kollektivtrafik på vatten också. Ombyggnationen beräknas kosta runt 8 miljarder kronor. Om allt går enligt planerna kommer nya Slussen att stå klart 2018. Och det kommer att stå klart 2018? Ja, det är väl mycket tveksamt. Det är ju en process detta och det är fullt med överklaganden och liknande. Det är många som har synpunkter. Förhoppningen är ju att någonstans där i närheten, jag tror att stockholmarna faktiskt kräver att få ett nytt Slussen och då är det dags att sätta spaden i jorden så fort det går.